Elefanttruppen är här igen ute på isen och idag ska vi göra någonting som vi aldrig har gjort tidigare. Vad är det för någonting? Vi ska fiska gös från isen. Och kommer vi få någonting? Nej. Nu är det fäll här. Stor, död mört. Han går! Det är fisk i alla fall. Det kan vara gös alltså. Gösarna tar fram sina händer så här och bara tar bort mörten så här från kroken. Är det inte sjukt? Jag blir helt tokig. Men helt ärligt August, kommer vi inte få en enda gös idag? Det är faktiskt så här att den här sjön som vi är på nu har jag och Edvin våra PB-gösar från. Jag har en 94 cm gös på 8,2 här. Edvin har en 6,75 kilos gös här ifrån. Men de är väldigt kinkiga att få och särskilt på vintern. Så ja, vi har chans definitivt på riktigt stor gös. Men vi har också chans på att vi bara får gädda eller inget alls. Det blir nog blankning idag. Det blir blankt idag. Men det är ju du van vid, Edvin. Och det är inte bara risk att vi blankar idag, det är också blankis. Och det gör att det är lite mindre risk att det blankar. Så blankis, mindre risk att man blankar. Så ja, vi tar väl alla våra pulkor, alla 500 000 kilo saker och går till platsen som är mitt ute på sjön, på en liten djuphåla. Här ska vi nu sätta upp campen och den här sjön är faktiskt väldigt jämndjup. Så här inne, långt inne är det typ 0 meter. Och sen går en djupbrant från 0 meter ner till 4 meter på ungefär 200 meter. Och här är djupaste delen på hela sjön. Och det är faktiskt ett ganska stort område. Så vi kommer sprida spöna lite överallt här. För vi vet inte riktigt var de står. Men jag tror att gösarna här på den djupaste delen av sjön simmar ganska mycket fram och tillbaka. Så vi måste verkligen söka och hitta var de står. Och då är det bra att sprida ut spöna. Så det är bra att äta morot med innan man börjar. Då går man verkligen redo, det vet ni nu. Ja, just det. Lägg emojion här nu så att vi kommer få någonting. Inga bananer idag, bara morot. Nu börjar jag bli riktigt fiskesugen så det finns väl inget annat att göra än att börja sätta ut sakerna. Nu ska här fiskas gös. Jag är så taggad nu måste vi gå ut och bara sätta ut alla spön och bara vänta på fäll. Jag ska få min första isgös idag. Jag sticker nu. Hej då! Sådär. Första hålet är gjort. Och fisket kan börja. Nice. Mäter vi upp djupet här. Det är inte så djupt. Jag ska nog sätta min mört ungefär 1 meter över botten tror jag. Så det är typ bara 3-4 meter här. Tobbe sa. Tar vi på en liten mört på kroken. Styra ner den här. Sen gäller det att fästa vippan så löst man kan fram i klämman. För gösarna är lite känsligare än gäddorna. Så de inte spottar av motståndet. Fäster den bara längst ut så här så löst det går. Sådär någonting. Var försiktig så att den inte löses ut. Så. Gå vidare till nästa spö. Alltså vad är det här? Han har fått ett spö. Den fällde och välte hela skiten och kopplade över här. Så det blir motstånd så det snodde mörten. Mörttjuv! Ja men direkt ett spö när jag får ut. Det är ju helt sjukt där. Ja, då går vi ut och sätter ut spö nummer 2. Här framme någonstans. Fäll. Satt ut 2 spön. Vad är det som händer? Det här är ju spännande. Han går! Ja då. Det är fisk i alla fall. Det kan vara gös alltså. Rätt stor gädda faktiskt. Hyfsad. Alltså inte jätte... Oj. Gäddski. Fet ju. Satt ut andra spöt. Ropar Edvin själv. Mycket riktigt. Dratt ut lina här. En liten stabbig gädda. Fet buken då. Ja, han är redo för lek alltså. Så det var ju kanske inte det vi väntade, men det är roligt att få fisk. Så han får gå tillbaka här ganska snabbt tänker jag. Så. Det är bra. Inte det vi ville ha, men... Nej, men det är fisk i alla fall. Och mörten sparar han åt mig. Det är väl det vi kommer få göra då. Springa på massor med gäddfäll. Jag trodde inte det skulle fälla så mycket, men vad fan, vi har fått ut bara några spön här, redan 2 fäll. Och den här sjön finns det inte så mycket stora gäddor i. Nej, men många gäddor tror jag det finns. Men det finns stora gösar med, så vi kommer nog inte få någon. lika optimistisk som August. Då var det fäll! På mitt spö den här gången igen. En ganska händelserik utsättning av spön ändå. Detta 3:e fället och nu är vi på Edvin.
Och jag håller på att sätta ut ett spö precis bakom här. Och sen så bara hör jag hur det bjällrar till. Ja, då är det fäll på Edvins spö där och han var längst bort där. Så han får springa nu. Jag orkar inte. Han går. Är väl gädda då? På mitt lillespö. Jag tar den. Du vet man aldrig. Kan det vara gös? Jag vet inte, jag har aldrig fått några gössprismeter. Nu blir jag tung. Oj. Fasen också. De vill vi inte ha idag. Ändå så bara kommer de och hugger. De här vill vi inte ha idag. Men det är de här vi får leva med än så länge. Bättre än ingenting i alla fall. Det är kul att det händer någonting. I med dig. Fet var det i alla fall. Jag tänker så här att Edvin och August de får ta alla gäddor och sen så väntar jag på en gös istället. För det är faktiskt gös som vi ska fiska då. Fortsätter fälla på här. Det är ju bara gäddor än så länge. Så nu hopp. Jag skämtar. Jaha, jag fäll där med. Ja. Nu har jag dubbelfäll. Här. Jävla mörttjuvar. De bara tar... Nej men alltså de tar ju mörten. Gösarna tar fram sina händer så här och bara tar bort mörten så här från kroken. Och han går ja. Du har en gädda. Kolla. En gädda. Hur vet du det? Det är de går. Är du... Ja men du går ju. Är du en gädda då? Får se. En gädda. Han släppte. Ja, det var en gös. Ja, han släppte. Det var en gös. Första gösen jag hade på här. Synd. Nu har vi äntligen fått ut alla spön här. Det tog ett bra tag för det har fällt så mycket. Men nu är de ute. Vi har spridit ut dem jättemycket här. Solen har kommit fram så nu är det bara att sätta sig och vänta. Tobbe, jag tror Edvin eller du har fäll där borta eller något. Tobbe har fäll! Det måste vi ju bara föreviga här. Vi drar dit! Tobbe har fäll, August. Vi har haft 10 fäll och Tobbe var första fället. Det här är helt sjukt alltså. Historisk moment nu. Vi skulle ju kört sån där strafffiske idag. Tror vi hade vunnit, Edvin. Det hade vi. Gilla om ni tror att det är gädda. Kom på like-rekord på 50 000 gillningar nu. Ja, det bara spöjt lite eller? Gör vi då. Hur kändes den eller? Nej. Det måste varit en gös. Det måste varit en gös. Det verkar vara en riktig sportdag idag från gösarna. De fortsätter att lysa med sin frånvaro uppe ur hålet. Men jag tror nog att vi har haft ett par som har varit där och naggat. Men gäddorna däremot, de tar med bad intentions. Nu ropar August att det fällar borta igen. Vems är det? Ja, det är din. Det är Tobbes igen. Då tar vi en gös då. I med pajken. Springer vi igen, Tobbe? Run! Spring! Nu är det i gris. Gös! Fjärde fället på den. Fjärde fället för spöt! Nu måste ju gösen sitta. Var är gösen idag egentligen? De bara luras med oss. Jag vill ha en gös nu. Och det är inte många timmar kvar vi kan fiska. Bara några få. Men de få kanske räcker. För det kan ju vara så att eftermiddagen är en gösdag. Vi får hoppas att eftermiddagen är en gösdag, Tobbe. I alla fall att det är göstid så att de hugger. Fast jag tror vi har haft på många gösar. Vi har haft så sjukt många gösar som, eller ja, vi tror gösar. Som har bara huggt. Så när vi kommer fram så antingen så har de trätt av mörten från kroken eller så har de spottat. Vi vet inte vad vi gör för fel. Kan ni skriva i kommentarerna? How to fish gös from the ice. Vi kan inte helt plötsligt. Vi är amatörer. Ja men vad är det här? Vi brukar ju inte ismeta gös. Men jag menar, hur svårt kan det vara? Vad gör vi för fel? Vem vet? Jag tänker så här att vi går till mitt spö och sen kollar vi hur det ser ut. För jag har faktiskt bytt vippa. Jag har inte mina vanliga gäddvippor som är stora och fina. Utan jag har en liten annorlunda vippa för att jag vet att gösarna kan vara känsliga. Så här gör jag att spöet är samma, rullen är samma, linan är samma, kroken är samma och allting är samma förutom vippan. Och nu vill jag att när det fäller så ska vippan lösa ut så lätt som möjligt. Så det är en liten annorlunda variant. Här kommer gösen och tar och så bara fäller det. Och det behövs inte mycket för att fälla den där. Det var ju minsta lilla pill bara så löste den. Bara en gös ser betet så fälls det. Och då har jag bara tagit ett sånt här gummiband. Och sen så trycker på en pärla. Och sen kan man genom att justera pärlan upp och ner här justera hårdheten. Sen bara gör man en liten ögla utan att knyta utan bara viker en dubbel. Sätter den genom gummibandet sådär.
och sen så släpper och sen så är det klatt. Och den här vippan är också gjord av makrolon som alla mina andra, men den är gjord av ett tunnare material som är 2 mm i diameter istället för 3 mm som mina gäddvippor är. Och sen så har jag bara en pingisboll och ingen bjällra för att eftersom det är tunnare makrolon så står det inte rakt upp om jag tvingar ner det med en pingisboll och en bjällra. Så bara en sån här och det räcker. Och här har jag en sån här liten krok, storlek 4. Och sen så har jag det på en titaniumvajer. Frågan är bara om man ska ha fluorkarbon istället för gös. Jag vet inte riktigt. Är det som att de kinkar på eller vad är det egentligen? Fungerar det med titan eller måste jag gå över till fluorkarbon? Kanske därför alla gösar spottar, Tobbe. Eller ska jag ha 2 stycken mindre storlek 6-krokar? Det är frostigt ute, men jag är van. Det är fan inte gaming och inget LAN. Jag går och fiskar, ta en tyst minut. Det är en stor fet lögn. Det här är sjukt. Nu är det fäll här. Stor, död mört. Tryck in krokarna för att inte få den att spotta. Nu drar vi. Ska vi dra eller ska gösen dra? Ja, vi drar först och sen drar gösen. Sen drar vi i gösen och så får vi upp gösen. Vad tror vi? Ja, det är nog spott. Ja, det är det ju. Vad konstigt. Den här satte jag inte här. Jag satte den kroken här. Och så sitter kroken där. Vad gör de här gösarna här inne? Gösarna typ fram sina händer och börjar fiffla. Ja, men jag börjar snart tro att gösarna har händer för att det är... Ja, det är här inte Ser klokt. du några bitmärken, Anna? De har inte ens tänder. De har bara händer. De har händer. Satte in den så här. Och så sitter kroken där. Är det inte sjukt? Ja, jag blir helt tokig. Vad är det som händer? Ja, men vad är det som händer? Det är ju att vi får ju inte dem. Den här mörten satte jag bara ett par decimeter över botten. Alltså verkligen nära botten. För jag tror att när man ska köra med dött bete som vi gör så här så tror jag att det är det effektiva. De går nog gärna nära botten och stryker. Man kan fiska gös på vintern, men man kan också fiska gös på sommaren som vi är vana vid. Och då brukar vi köra med våra egna gummibeten, typ Flatnose Mini, lilla Sharkshad, typ Nettil Mini. Om ni vill kolla in de betorna så kan ni gå in på vår hemsida kanalgratis.se och checka dem till sommarfisket här, för snart är våren här nu. Isen den smälter direkt här nu, så skynda er. Vi tog vatten över huvudet. Vi tog oss vatten över huvudet. Vi misslyckades. Vi är redo att åka hem. Så ni får det så bra alla storfiskare. Glöm inte att prenumerera och gilla filmen om vi ska fortsätta göra gösfilmer i framtiden. Följ oss på Instagram, länkar finns i beskrivningen. Tjena på er, så hörs vi från göskungarna.